senare, senare! Så är det, Krabbe. Jag fick hårt ögonen. Så är det, Krabbe. Och här har vi Cecilia. Hej, hej! Vi är tardisar då. För att om man är en tardis så kan man köra... Anki Overdrive! Man kan nog köra det även om man inte är en tardis. Nej, det är bara... Okej då, öppning går. Det här finns ute på försäljning i Sverige nu. Ni vet, jag har gjort klipp på det tidigare. Och vi tänkte köra insert thumbnail en sådan här. En stor lastbil. Supertruck heter den. Det är en uppdatering som har kommit i appen också. Vi vet inte riktigt hur det går. Jag har kört en liten testrunda. Kutjo! Och ja... Det är bara att bränna loss och se hur det går här. Vilket är jättebra för honom. When you disable the supertruck, you take command. Man kan, du kan ta över min bil. What the fuck? Nice! Man tjänar bara poäng när man är supertrucken. Så man ska alltså ta över varandras bil. Tjänar inte jag några poäng alls? Jo, alltså, genom att ta över supertrucken. Det är alltså King of the Hill ungefär. Okej. Så att den som är supertracken, han... Det är från supertrack till supertrack. Åh, han kan vara autopilot så att vi kan göra så här, Okej, så här är reglerna för det här supertrack-spelet. Lastbilen är ingen av oss. Vi har satt den på autopilot. Jag kör skall. Och jag kör ground shock. Ground shock! Så att vi får se hur det går nu. Så att det går ut för oss på att vi ska skjuta ner supertracken så vi kan ta över den. Så att man ska typ vara supertracken. Om ni undrar mitt hår så är det min skyddshjälm ifall det går vill till racing, ni vet. Men jag tar continue nu. Nu ska vi börja med det här klassiska scanna in banan, gör jag. Det är så underbart när han gör det, för då kör han på... banan helt enkelt och känner av den. Helt underbart. Nu har jag inte hunnit byta vapen på min bil. Nej, jag känner att jag har en liksom, alltså den är ju så stor, den här plattan liksom. Okej. That's what she said. Okej. Nej, jag kan ha rätt. Oh, ta det lugnt här nu. Ta det lugnt, vi måste fatta den där förbannade lastbilen. Och... Törren! Törren! Wow! Jo, jag fick han! Nej! Jag fick han! No! Vem är du nu? Jag är fortfarande den blå. Du är den blå. Då ska jag skydda mig från dig nu. Och ja. Du som bara är helt aggressiv i din körning. Personen utan körkort brukar vara det som är mest värt. Kom igen, plocka henne! Men! Nej! Jag fick dig! Ja! Är du kvar på banan? Ja. Annars får man vara väldigt snabb att springa och plocka ut. Nej! Du körde för fort! Ja! Jäklar vad det gick snabbt! Jag har två tisdagen höll jag på att säga. Vad sa du? Ingenting. Oh, nej, men den var kul, det kör vi igen. Jag ska ta det lite lugnt nu så att du kan få... lastbilen. Och så fick man ju lite... Minor fick jag. Slags minor här. Kan du slänga ut minor på... Någon slags. Nu ska vi se här. Jättetryggt. Det är faktiskt lite svårt att köra med plattan i förhållande till telefonen. Tycker du? Ja, för att med telefonen så är du så nära. Och det är lätt att styra liksom och byta fil. Men på den här så är det liksom... Ja, men håll det som en ratt. Ja, men jag når ju knappt till mitten då. Äsch. Då kör vi runda två. Och hur ska det gå? Kommer jag henne och slå? På hennes tå? Are you crazy? Så, rada upp er bilar. Du måste trycka på line of cars. Det vet jag väl. Men... Om du ställer dig där på den lilla filen där, så kommer du på den lilla... Nej! Ta bort han! Ta bort! Jag startar. De får köra härifrån helt enkelt. Åh, inte för snabbt, för då smerar vi av. Ja, men vänta, jag skulle ju vara snäll mot dig här.
Vi gör det för att ta... Skjut honom! Jag skjuter. Du skjuter inte alls, nu skjuter du. Men du har en sån short range, du måste vara mycket närmare. Han är ju som en liten orm liksom, som bara inte verkar veta var han vill ta vägen. Jag tycker inte du får in några träffar på honom. Nej, jag tror inte det heller. Woo! Jävla! Hej, nu är han ju bara till mig. Nu ska jag gassa! Gassa! Min hjälm är väldigt, väldigt varm. Så! Nej! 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 Då ska jag försöka slå ut lastbilen nu. Okej, hur gör jag med lastbilen då? Ja, det är vänstra är en gas. Va? Där? Va? Ja, jag kan inte ligga bakom oss. Nej, jag kan inte Den där uppe skjuter du framåt och den där nere skjuter du bakåt med. Nej, du har reach! Du har reach! Nej! Hemsida här under klippet. Ska du bara sitta och stirra surt på bilarna nu? Nej, jag ska ge min point of view här. När jag körde med mobilen så var det mycket, mycket lättare. Men eftersom den inte ville koppla upp sig sen så fick jag köra med platta istället. Och det tyckte jag var, nu vet jag, en kanske tycker att det är lättare med några stora händer liksom. Men nu är det inte min platta, jag vill inte ta sönder barnets platta. Det hade varit väldigt, den också. Det hade varit väldigt tråkigt om någon kom hem från skolan. Bara, nej, tyvärr Cecilia var, blev så sur när hon spelade spel idag så hon hade sönder den. Och jag har lite för små händer. Så att det är svårt för mig att greppa och spela hela vägen in. I alla fall det var allt från det här inlägget. Jag kan säga det också, måste jag säga att bilen fick ju av Anki, så vet ni det. I vanlig ordning! Ta ett lugnt, ta ett hårdrock och en alldeles fantastisk dag, så ses vi snart igen, för nu är jag tillbaka som jag anade. Woho! Pedush!